Hejsan! Välkomna till nyheter för SFI. Vi är i maj månad, vecka 19, andra veckan. Och här får ni nyheter på lätt, tydlig och långsam svenska. Där jag läser idag 3 nyheter 2 gånger och sen sammanfattar jag det viktigaste från varje nyhet. Ni får också en ordlista med svåra ord som jag förklarar innan jag läser nyheten. Och jag väljer nyheter som är kanske roliga, intressanta, spännande och viktiga för alla oss som bor i Sverige, så att vi får rätt information, så att vi kan ta rätt beslut i våra liv. Vi börjar med första nyheten. Rubriken är "Hon vill ha regler för appar". Och vi har 2 bilder här. Vi har TikTok och Snapchat. Ordlistan. En app, en applikation, vanligtvis för en smartphone eller en annan enhet, som utför en specifik funktion eller tillhandahåller en tjänst för användaren. Det kan vara spel, sociala medier eller produktivitet. Som ett program, men för mobiltelefoner kan man säga. Följa, och här i denna nyheten betyder följa att man bevakar eller håller sig uppdaterad om något eller någon, vanligtvis genom att följa dem på sociala medier, genom att ha koll på deras aktiviteter. Och jag hoppas att ni följer mig och min kanal så att ni kan lära er svenska, träna nya ord, förstå grammatik bättre och få alla nya nyheter. En skärm, det är ju en yta, en visuell information, där visuell information visas. Som vi har till exempel min mobil, och detta är då skärmen på mobilen. Och en skärm, en dator har en skärm, en telefon eller TV. En sjukdom är en störning eller tillstånd som påverkar kroppens hälsa eller funktion. Lura är ett verb. Det betyder att vilseleda eller att bedra någon. Så vilseleda och bedra är synonymer till lura. Genom att få dem att tro något som inte är sant, eller genom att manipulera dem för egen vinning. Det betyder att lura någon. Knark, det är narkotika. Ett annat ord för narkotika. Vanligtvis olagliga substanser som påverkar kroppens funktioner och kan leda till beroende och missbruk. Att vara beroende betyder att man behöver det här varje dag för att må bra. Och missbruka det när man använder något på fel sätt. Man kan missbruka narkotika, man kan missbruka makt. Man kan missbruka förtroende till exempel, kan man också missbruka. Vi har en hjärna, det är ett organ som finns här uppe i huvudet. Och vår hjärna styr våra tankar, våra minnen, känslor
och rörelser, eller hur? Alla de här rörelserna styr hjärnan. Vi har en kontroll, att kontrollera ett verktyg eller en åtgärd för att övervaka eller reglera något. Och vi kan till exempel kontrollera någonting. Styra, vi kan ju styra en bil. Jag vill styra så att bilen svänger. Jag ska styra så att jag kör rakt fram eller jag backar. Men här i denna nyheten så betyder styra att man bestämmer över någonting. Okej, nu läser jag nyheten 2 gånger. En gång sakta och en gång normal hastighet. Okej? Hon vill ha regler för appar. Många barn följer olika appar på internet. Det kan vara TikTok eller Snapchat eller något annat. Det kan bli många timmar varje dag vid någon skärm. Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch vill minska barnens tid vid skärmarna. Det sa hon på ett stort möte i Västerås på fredagen. Ebba Busch tycker att apparna är som en sjukdom. Alltså apparna, får många barn att må dåligt. De lurar barn att titta mer och mer i mobilen. Skärmarna är som knark, som narkotika. För barnens hjärnor. Alltså apparna är som knark för barnens hjärnor, sa Ebba Busch. Kristdemokraterna vill att EU, alltså Europeiska unionen, ska ordna fler regler för apparna. Det ska finnas kontroller som minskar hur länge barnen kan använda apparna. Föräldrar ska kunna styra apparna och vissa annonser och en del innehåll ska inte få visas för barn. Okej, nu läser jag normalt tempo. Hon vill ha regler för appar. Många barn följer olika appar på internet. Det kan vara TikTok, Snapchat eller något annat. Det kan bli många timmar varje dag vid någon skärm. Kristdemokraternas ledare Ebba Busch vill minska barnens tid vid skärmarna. Det sa hon på ett stort möte i Västerås på fredagen. Ebba Busch tycker att apparna är som en sjukdom. De får många barn att må dåligt och de lurar barnen att titta mer och mer i mobilen. Skärmarna är som knark för barnens hjärnor, sa Ebba Busch. Kristdemokraterna vill att EU ska ordna fler regler för apparna. Det ska finnas kontroller som minskar hur länge barnen kan använda apparna. Föräldrar ska kunna styra apparna och vissa annonser och en del innehåll, alltså annonser är ju reklam, så ska inte få visas för barn. Okej. Det var vår nyhet. Nu ska jag försöka sammanfatta det viktigaste från nyheten. Vad handlar nyheten om? Jo, nyheten handlar om att fler och fler barn följer appar som Snapchat och TikTok.
Och det betyder att många barn de sitter och tittar in, de använder de här apparna många timmar varje dag. Nu har Ebba Busch, som är partiledare, Kristdemokraternas partiledare, hon vill att vi måste minska barnens tid på apparna, att det är superviktigt att minska det. Hon säger att de här apparna är som knark för barnens hjärnor och att de mår mycket dåligt av att titta lång tid på appar. Och att det då blir som knark, att barnens hjärnor behöver mer och mer. De blir beroende. Det blir ett missbruk. Okej? Och Ebba vill att föräldrar ska kunna kontrollera apparna och styra apparna. Och också bestämma vilken reklam som visas och hur lång tid barnen får lov att använda apparna. Jag tittade på nyheterna i helgen och då pratade de om en ny undersökning, en vetenskaplig undersökning av experter i Frankrike. Och den undersökningen visar att små barn från 0 till 4 år ska absolut inte titta på någon skärm alls. Sen är det max 1 timme man kan titta när barnen är små och går på förskolan och de första åren. Och de vill också att barnen inte ska använda Snapchat och TikTok förrän de är, om det var 16 eller 17 eller 18 år. Att man ska förbjuda det. Så det är ganska extrema nya undersökningar, resultat som visar att vi måste försöka minska tiden barnen använder alla de här apparna, alla sociala medier och YouTube. Det är inte bra för små barn. Vad tycker ni? Har ni erfarenhet? Eller är det en bra idé eller är det en dålig idé? Vad har ni för åsikt? Skriv gärna vad ni tycker. Vi går vidare till nästa nyhet. Vi har en ordlista. Rubriken är "Vissa blir lurade att göra brott". Okej? Rubrik. Ordlistan. Ett vapen. Här har ni en pistol, en kniv, ett gevär. Det är 3 olika vapen. Okej? Sen har vi intellektuell funktionsnedsättning. Wow! 2 långa ord. Men om en person har en intellektuell funktionsnedsättning, då betyder det att personen har en minskad förmåga till intellektuell funktion. Till exempel, de har svårare att lära sig, svårare att tänka, svårare att minnas saker och svårare för att lösa problem. Okej? Så sen har vi verbet lura. Och lura betyder att vilseleda eller bedra någon genom att använda list eller manipulation för att få dem att tro eller agera på ett sätt som gynnar den som lurar. Wow, det var en lång förklaring, men ni kan säkert se med översättning på ert språk vad det betyder att lura någon. Sen har vi ett brott. Det är något man gör, en handling som bryter mot lagen. Alltså något som är olagligt.
och som kan leda till rättsliga åtgärder. Och ett brott kan vara till exempel ett mord, stöld eller misshandel. Det är 3 olika exempel på brott. Och en drog, det är knark, narkotika, droger, det är 3 synonymer. Och en drog, det är en substans som påverkar kroppens funktioner och kan leda till förändrat medvetande, känslor eller beteende. Det finns olika droger, olika knark. Det finns ju till exempel hashish, det finns LSD, ecstasy och kokain till exempel. En brottsling är en person som begår brott, alltså som gör brott. Det står i rubriken att göra brott, göra, men ett bättre verb som används i normala nyheter är att begå brott. Begå brott betyder samma som att göra brott. Gömma är att dölja något eller någon eller något så att ingen kan se eller att ingen kan hitta. Jag tar min mobiltelefon och så jag gömmer min mobiltelefon till exempel. Ja, och så har vi sista. Ett straff eller att bli straffad. Att få ett straff, det är en konsekvens för en person som har begått ett brott. Och man kan få olika straff, man kan få böter, att betala pengar, eller man får fängelse. Man sitter i ett fängelse under en viss tidsperiod. Okej, då läser jag nyheten 2 gånger. Vissa blir lurade att göra brott. Personer med intellektuell funktionsnedsättning blir ibland lurade att göra brott. De blir tvingade eller lurade av brottslingar. Det visar en ny undersökning. De blir till exempel lurade att ta hand om droger och vapen. Experter har undersökt flera 100 domar mot personer med intellektuell funktionsnedsättning. I flera fall har brottslingar sagt åt personerna att gömma droger, pengar eller vapen. Men personerna kanske inte ens har förstått att det är ett brott. Flera med funktionsnedsättningar har ändå blivit dömda till fängelse. Experterna säger att i vissa fall har personerna förstått så lite att de kanske inte borde bli straffade. Eller att de borde fått mindre straff eller en annan hjälp. Det är företaget Acta Publica som har gjort undersökningen. Okej, en gång till. Vissa blir lurade att göra brott. Personer med intellektuell funktionsnedsättning blir ibland lurade att göra brott. De blir tvingade eller lurade av brottslingar. Det visar en ny undersökning. De blir till exempel lurade att ta hand om droger och vapen. Experter har undersökt flera 100 domar mot personer med intellektuell funktionsnedsättning.
I flera fall har brottslingar sagt åt personerna att gömma droger, pengar eller vapen. Men personerna kanske inte ens har förstått att det är ett brott. Flera med funktionsnedsättningar har ändå blivit dömda till fängelse. Experterna säger att i vissa fall har personerna förstått så lite att de kanske inte borde bli straffade. Eller att de borde få ett mindre straff eller annan hjälp. Okej, nu sammanfattar vi denna nyheten. Den handlar ju om att personer med intellektuell funktionsnedsättning ibland blir lurade att göra brott. Och vem är det som lurar dem? Jo, det är brottslingar som lurar dessa personer, alltså med intellektuell funktionsnedsättning. De lurar dem till att gömma vapen, pengar och droger. Och problemet är att de här personerna med IF, intellektuell funktionsnedsättning, de har kanske inte förstått att det är ett brott, men flera har ändå blivit dömda till fängelse. Men nu säger experter att många, eller ibland, borde de här personerna få mindre straff om de inte förstått att de gjort ett brott. Vad tycker ni om detta? Är det rätt? Är det fel? Det är ju en väldigt svår sak att bedöma detta. Så jag har svårt för att säga min åsikt. Jag vet inte. Det är ju väldigt viktigt att varje enskilt fall, att man verkligen undersöker för att veta om personen vet att den begår ett brott eller om personen inte vet det. Vi går vidare till sista nyheten. Rubriken är svårt med jobb för unga. Och vi börjar med ordlistan. Första ordet är utan. Att vara utan mat, det betyder att man har inte. Just nu är jag utan jobb, till exempel. Jag har inget jobb. Var fjärde person, eller var fjärde vad det nu än är, det betyder 25%. Eller till exempel att det är 1 på 4 personer. 1 på 4. Ja. Nästa ord saknar. Saknar, det är att man inte har någonting som man vill ha. Man kan sakna en person, man har inte den personen, men man vill ha den. Man kan också sakna pengar, man vill ha pengar, men man har inte. Man kan sakna ett jobb, man vill ha jobb, men man har inget jobb. Näst flest är den näst högsta mängden. Till exempel Sverige, om vi tänker alla nordiska länder, Sverige, Danmark, Norge, Finland, Island, så har vi i Sverige de flest befolkning. Vi har ju 10 miljoner. Och sen näst flest tror jag är Danmark, som ligger på andra plats av flest invånare. Att ordna jobb betyder ju att fixa ett jobb, att skaffa sig ett jobb. Man kan ordna en fest också. Det betyder organisera en fest. Nu läser jag texten 2 gånger. Svårt med jobb för unga. Många unga personer i Sverige har inget jobb. Det är bara Spanien som har fler unga utan jobb bland länderna i USA. Så det är dålig statistik för Sverige. Det visar en ny undersökning från organisationen Eurostat. I Sverige saknar nästan var fjärde ung person under 25 år ett jobb.
Det är näst flest i hela EU, alltså Europeiska unionen. I de flesta länder i EU är det ungefär 15% av alla unga som inte har jobb. Bäst på att ordna jobb till unga är Tyskland. Även när det gäller alla människor är det svårt med jobb i Sverige. Det är bara Spanien och Grekland som har fler människor utan jobb än Sverige i EU. En gång till, normal hastighet. Svårt med jobb för unga. Många personer i Sverige har inget jobb. Det är bara Spanien som har fler unga utan jobb bland länderna i EU. Det visar en ny undersökning från organisationen Eurostat. I Sverige saknar nästan var fjärde ung person under 25 år ett jobb. Det är näst flest i hela EU. I de flesta länder i EU är det ungefär 15% av alla unga som inte har jobb. Bäst på att ordna jobb till unga är Tyskland. Även när det gäller alla människor är det svårt med jobb i Sverige. Bara Spanien och Grekland har fler människor utan jobb än Sverige i EU. Okej. Vad handlar nyheten om? Jo, i Sverige så är det många personer som är under 25 år som saknar jobb. De är utan jobb. Och ungefär, alltså nästan 25%, mellan 20 och 25% av unga svenskar saknar ett jobb. Och det är väldigt höga siffror. Och i EU så är det bara Spanien som har ännu fler unga som saknar jobb. Så det är dålig statistik för Sverige. Bäst i Europa, det bästa landet på att ordna jobb till unga personer, det är Tyskland. Och även när det gäller vanlig arbetslöshet så är det också Sverige på 3:e plats. Vilket är dåligt. Man vill helst ligga så långt nere. Så att just nu har vi problem med arbetslöshet i Sverige. Hur är det för er? Har ni hittat jobb? Var det svårt? Söker ni jobb? Ni skriv gärna en kommentar och berätta er situation. Hoppas ni tyckte mina nyheter var lätta, bra, intressanta och att ni lärde er några nya ord och förbättrade er hörförståelse. Ta hand om er alla så ses vi i nästa nyhet. Ciao!